Hej och välkommen till dagens sportkommentator Robin Larsson. Jag ska berätta lite om Champions League och Europa League, vilka Helsingborg och AIK möter. Och så fort bilden kommer fram så ska vi spela in den. Vi väntar ännu ett tag. Nu kom den. Ja, nu ska jag spela upp en liten låt. Där hörde den. Ja, det blev tyvärr inget Champions League-spel för Helsingborg. Och ut med totalt 4-0 mot Celtic. Men de var väl värda en plats för Champions League. Men istället så har vi två lag i Europa League-uppspelet. AIK som tar sig an Dnipro, Svante och Stuttgart. Och Helsingborg tar sig an Svante, Hannover och Levante, Stuttgart och det är de lagen de möter. Så ni får gärna lägga ut fina kommentarer och sånt så får vi se vart det hela tar vägen. Men see you later alligator. Ding.